Varmt välkomna ska ni vara till episod 23 utav My Player och ja, vad ska vi säga, Kenny Musa fortsätter i Barcelona inför säsongen här. Det kan ske ändringar, ni kanske har sett på titeln vad som kommer att ske och vad som komma skall, men det kommer vi till lite senare så att säga. Nej, men vi får såg ett fint tifo där på Kenny från Barcelona fansen och nu är det alltså en match emot förra årets Europa League-vinnare. Vi var nu Champions League, så då blir det alltså Europa League-killarna här vi får möta. De får frispark, Gordon skjuter in den och ja, det var ju ett mål som verkligen kan diskuteras som ett snyggt sådant. Kendi springer här och skjuter en chip i ribban och den går nästan ribba in, men den gör ju inte det riktigt. Och de ska trycka på här ordentligt och få in ett turligt 2-0 mål. Och efter det så, ja, det blir en skada igen på Kendi. Det var inte jättelänge sedan han drog på en skada sist. Det var ju Bayern där någonstans. Men ja, han drar på sig en skada här och det ser inte ljust ut. Puyol kommer fram och försöker trösta han och vinkar in läkarteamet. Och det här ser inte bra ut för Kendi som har tydligen, ja, men han har problem med kroppen. Så det är så gammalt. Det blir en uppämpning med en förlust på straffar och han är borta 2 månader för han har en bristning i vadmuskeln. Many months later. Eller rättare sagt 2,5 månad senare så blir det comeback för Kendi som har missat lite grann såklart, men ändå är tillbaks med liknande frilla. Han har inte klippt sig denna gången. Den där dragningen är sanslöst fin. Och han har funderat lite mer på att han borde bli lite mer generösare med passarna. Vi ser här att han drog på en liten känning igen. Han har fortsatt lite problem med kroppen. Han är inte riktigt 100%, men han bissa kletar ändå in bollar tänkte jag säga. Men han försöker i alla fall det och trycker på ordentligt här efter ett mål i comebacken då. Men han sträcker sig lite här och får ont och vill byta och grejer. Men han kämpar på. För han är Kendi och utan några som helst problem driver han bort den där spelaren. Och det ska bli ett ganska bra läge här som blir 4-1 mål. Det är också det som slutresultatet blir. Inget mål för Kendi, men han är tillbaka. Och det är det som är the most important thing about this. Och sen har vi ett mål här som han gör på ett otroligt fint vackert sätt. Som går att diskutera som säsongens snyggaste hittills. Så är det med det. Det där skottet är ett matchavgörande skott som går in. 3-1 var ett faktum mot Valencia på hemmaplan. Och Kendi firar det på sitt fina sätt att springa fram mot supportrarna. Och dra på tillskott sent därefter. Dra på tillskott, men han får se det här. Fortfarande en liten känning direkt när han blir tacklad där. Men det ska inte spela någon roll för han bombar ändå in 1-3-1 mål. Firar det på exakt likadant sätt. Och 3 mål på 3 matcher är ändå någonting att skriva under på såklart. En otroligt fin spelare som är tillbaks nu från en långtidsskada. Så här ser alltså Champions League-gruppen ut. Vi ligger på en andra plats med 4 poäng och det är inte en grupp som jag tänker är speciellt svår. Så det här borde ju Kendi och övriga gubbar kunna lösa hyfsat bra. Kan väl jag tycka så här lite spontanes. Men Kendi här mot Wolfsburg i matchminut 88 kommer, skjuter in ett väldigt fint distinkt avslut som leder till 1-2-1 mål i denna matchen och Kendi blir ännu en gång matchvinnare med sitt fina mål. Här har vi en fin passning ut till vår kollega som skjuter in 1-0 målet senare. Så nickas bollen in här från Kendi och nickas vidare i mål utav vår kollega. Och Kendi tryckte på ordentligt här med assist men även lite skott och sådär. Men här gjorde han faktiskt 3 assist vid de här 3 målen. Men ska även få in ett mål själv också. Han kan inte gå mållös och det gör han på en väldigt fin språngnick där. Där han hoppar och flyger lite hur han vill. Sen när Bayern München hade av sig, styrelsen hade ångrat sig. Men då säger jag bara nej tack, vi går vidare. Vi kör i Barcelona och gör vår grej här. Ni har haft er chans och sen kände jag också ska vi lämna då är det till ett Premier League-lag. Kände han just i den här stunden, jag vill inte säga för mycket men ni har nog kopplat redan vad som kommer att ske. Men vi ska i alla fall se lite mer här att han hoppar in i ett klassiko här och styr in ett 2-0 mål, utökar ledningen och sen så gör Real Madrid ett mål. Men det räcker faktiskt hela vägen. Jag måste bara tillägga att det var första han gjorde. Han kom in, han gjorde Bissa Kreta och sen ja, det är en sån spelare som hoppar in i matcher och helt magiskt bara. Helt underbar igen. Så jävla fin alltså. Blir rörd när jag ser på honom. Kolla på honom. Helt galen.
Nej, men han sänker Real Madrid. Kanske lite att ta i, men han gjorde det bra där. Sen simulerar vi mot Galatasaray, vinner det med 4-0. Och vi har hans tredje Ballon d'Or. Kendi Musa får sin tredje Ballon d'Or efter succéåret i fjol. Och med det firar han en tunnel. Oj, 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 det där måste vi se mer av. Tunneln där är otroligt fin med en liten lätt dragning. Och jag är inte klar där. Tunnel! Oj, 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 tunnel! Ja, men titta, tunnel! Ja, men shit, tunnel! Och det var tunnel! Oj, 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 tunnelbana till Kista centrum. Är vad Kenny Musa skrek efter den situationen. Och där får han faktiskt sitt tredje gula kort i karriären. Det är sjukaste kortet jag sett i hela mitt liv. Hur fan får han kort för det där? Ja, det spelar ingen roll. Här var Kendis tänkta sista match i klubben faktiskt. Han hade tanken att lämna här under de sista dagarna på transferfönstret. Så det här var hans känsla att det skulle vara hans sista match. Och det där var då hans tänkta sista mål. Men jag kan säga så här att han tryckte på fortsatt den här matchen mot Betis. Och dra på ett skott där som inte riktigt går in hela vägen. Men han ska göra ett snyggare mål än så. Hans specialare Bisacleta efter en hörnvariant. Och är det där otroligt fint. Men han ska även göra ett snyggt sista mål i Barcelona. Tänkte jag säga när han kommer här på ett läge igen och skjuter in ett mål. Den här avslutningen i den här matchen, det är helt otroligt. För här kommer de igen och han skjuter inte, han spelar inte. Han skjuter in den efter en dribbling på målvakten. Shit, pommes frites, vad sjukt det är. Helskotta, han är så... vad är det som händer? Vad är det som händer? Nu är det Real vi möter här helt plötsligt. 2-0 gör Kendi på det där skickliga sättet. Och sen ska vi få en liten delikatess där. Han kommer förbi. Han är Kendi Musa som får turligt med sig den. Och han skjuter i mål. Det är en sån jävla fin spelare. Vi ser lite mer på den där delikatessen han bjöd på innan. Oj! Oj! Oj, vad fint det är! En till! En gång till! Oj! Men nu ska vi se hela varianten här också. Kolla på han. Kolla, han flyger fram. Han flyger fram. Bollen kommer fram där. Vilken tuling. Och sen ett skott i mål. Det är otroligt. 3-0 blir det i Supercapa. Och det var dags för finalen då. Kenny Musa fortfarande lite skadeproblem så han hoppar in lite senare. Och så där var det med det. Jag sa ju tidigare att Real Betis var hans sista, eller tänkta sista match. Det var det ni skulle uppmärksamma er på. Tänkta sista match. Det var tänkt att han skulle bli såld, men den försäljningen sprack faktiskt i den sista sekunden. Vilket lag det var, det får ni aldrig veta. Men ja, i alla fall, vi har en final här som sagt i Supercopa då. Vi möter Atletico som gör 2-0. Och det såg ganska mörkt ut den här matchen. Men Kendi ska inte riktigt ge upp än, utan han gör ett reduceringsmål. Och det räcker kanske hela vägen, för här kommer han igen. Då han spelar fram bollen, får tillbaks bollen, ska han få det? Ska han få tillbaks bollen? Nej! Vad ska hända? Han får tillbaks bollen och skjuter, men den täcks. Och det blir en förlust i Supercopa och Abiola får sin revansch som han har väntat på så otroligt länge. Shit, han har inte vunnit mot Kenny Musa känns det som på under hela sitt liv. Men nu lyckas han göra det, han kommer få lyfta pokalen. Och ja, det är den tråkigaste pokalen man kan vinna i Spanien såklart. Champions League, La Liga och Copa del Spanien är ju klart mycket roligare. Men ja, det är som det är. Vi har en Kendi här som absolut är missnöjd med den där. Han vill ju vinna allt som går, men han satsar mer på andra saker om vi säger så. Nej, men vi hoppar in här mot Atletico igen som vi mötte den där gången i ligan. Det stod 1-0. Vi släpper in ett mål där när vi kommer in och Kendi får den här passningen, nickar, men vi har en Oblak. Var det Oblak? Har de kvar Oblak i mål? Det är helt sjukt. Ja, det är fan Oblak som de har i mål, men Oblak har ingenting att säga om det där skottet som Kenny Musa drar på. Och ja, vad ska jag säga egentligen? Det är otroligt det här, va? Det är otroligt. Vilket mål det blir där också. Shit, pommes frites. Nej, men otroligt att se här. Kendi som flyger fram. De gjorde 2-2 där som sagt. Så sa jag det. Jag sa kanske inte det. Men vi missade det där läget. Kenny Musa som aldrig missar de där lägena gör faktiskt det där. Och vi får inte den här snabba revanschen som vi verkligen ville ha på just Atletico Madrid. Och det var väldigt, väldigt synd. Kenny Musa kände att skadan hade gjort Barcelona osäkra på honom, så han fick inte lika mycket speltid trots att han var 100% spelklar. Så det kom ett rykte de sista 2 timmarna att Real Madrid är intresserade och Kendi gör det som han inte får göra, men han gör det ändå för han är
fucking Kenny Musa. Han drar från Barcelona och lämnar för den största rivalen som finns i Barca-led, Real fucking Madrid. Och det är ju en klubb som han verkligen har gillat sen liten och sådär. Men att han lämnar, att han gör det här steget, det är så otroligt sjukt. Och det här är också det sista vi kommer att få ta del av i denna video, när han har sin nya matchtröja på sig, nämligen Real Madrid matchtröjan. Klart slut!